er, Susanne Kummel heter jag. Oj, det var väldigt för högt det blev. Jag jobbar som konsult i mitt eget bolag och sysslar mest med omhändertagande av farligt avfall. 2013 så skaffade jag mig en fyrfoting. Och det var en fyrfoting som inte bara hade lust att gå ut och gå promenader, utan han måste göra något mer. Och då tänkte jag, kan man liksom föra ihop detta på något sätt? Så hade jag en kollega som jobbar på Svetox, toxikologiskt center här i Stockholm, som också skaffade sig en fyrfoting med för mycket energi. Så vi tänkte att vi kanske kan använda våra fyrfotingar till någonting inom miljöområdet. Sagt och gjort. Vi sökte pengar från Kumla Norrtorp Miljöstiftelse och fick det tilldelat. Vi utbildade våra hundar i någonting som heter specialsök. Det vill säga att det är de här knarkhundarna också som står där och tar oss i tullen. Sist så hade jag hundgods i fickan och de tog mig direkt på det, kan jag säga. Det var lite pinsamt för de som höll i hundarna. Så vi fick pengar. 2016 så avslutade vi det första projektet med en rapport. Den rapporten har jag med mig om någon vill titta. Om någon vill ha den och läsa så kan jag skicka den på mail. Där gjorde vi också lite tester på ett miljögift för att se om hundar kunde identifiera detta. Så vi sökte nya pengar och fick pengar en gång till. För nu sa vi att nu måste marknaden vara med i projektet också. Så att det projektet inom ramen som jag är här idag, det är för att samla marknadens aktörer för ett gemensamt forskningsprojekt. Och så långt har vi kommit att vi har sökt för det. Och så trodde vi då att vi var först med detta och nya idéer. Så var det inte. Svenska staten har utbildat hundar. De har utbildat 2 stycken kvicksilverhundar som på 90-talet sökte igenom en massa skolor och vårdinrättningar. Det var då staten bestämde sig för att kvicksilver ska fasas ut. De här hundarna arbetade 5 dagar i veckan, 7 timmar om dagen under flera års tid. Hittade 3 ton kvicksilver. Om man då läser Naturvårdsverkets rapport så skriver de att de har sparat miljontals kronor på detta. Och inte bara för att hundarna kunde hitta kvicksilver. För hundarna kunde också visa var finns det inte kvicksilver. Så vi kanske inte behövde riva ner den här delen av byggnaden eller dra upp de här rören för att leta. Man gick vidare med det här och utbildade en PCB-hund. PCB-hunden Riks som letar efter PCB i fogar och i jordprover. Och där gjorde man också en sammanställning rapport efteråt som visade att man kunde dra ner antalet analyser och provtagningar och arbeta mycket snabbare om man tog hjälp av en hund. Vad gör då ett ämne lämpligt att vi ska använda hund på? Jo, självklart så måste det kontrastera mot bakgrunden. Det vill säga att hunden måste ha en möjlighet att urskilja detta. Det här ämnet ska inte finnas, precis som en narkotika. Det ska inte finnas någonstans och därför så tar hunden det. Det är alltså oftast då föroreningar som är skapade av oss människor. Sen måste det finnas en drivkraft. I kvicksilverfallet så var det staten som sa att allt kvicksilver ska bort. Det kan också vara en kommersiell drivkraft som gör att vi vill åt den här jorden. Den här markföroreningen måste bort för den här jorden är så värdefull. Den vill vi bygga på. Och sen så ska det helst då vara ämnen som antingen fördröjer processen i ett saneringsprojekt, att det tar väldigt lång tid att analysera, eller att det är analyser som kostar väldigt mycket. Vi som har fått betala för dioxinanalyser exempelvis vet precis att den räkningen blir ganska så hög. Och där kan vi sätta in hundar och tjäna pengar på det. Vilka föroreningar då? Klorerade alifater, trioperkloretylen, alla nedlagda kemtvättar i Sverige och ytbehandlingsanläggningar. Kemtvättar drivs så att de har legat i centrum. Jag bor på Orus numera, där skulle man bygga i Uddevalla centrum för ett tag sedan. Helt stopp, fick lägga ner allting för att de hittar plötsligt, oj, här har det legat en kemtvätt. Då måste vi leta, var har de här föroreningarna tagit vägen? Hela byggprojektet blev stående, kostar jättemycket pengar. Det har vi fått från ett konsultbolag som sa, tar ni fram hundar som kan ta tri, som dessutom är nästan så att vi kan lukta det själva, då har ni jobb direkt. Pesticider, bekämpningsmedel, där gamla plantskolor, gamla handelsträdgårdar, där är SGU har hand om statens, där staten har ett ansvar. Och när jag pratade med dem om det här så sa de, att inte vi kom på den här idén först med hundar, det är ju jättebra. Så att de kommer vara med i ett kommande projekt också. Det alla pratar om idag, PFAS-ämnen,
framförallt PFOS som läcker ut från gamla brandövningsplatser. Fast där tänker jag så här, kanske är vi på gränsen där för att ha ett bakgrundsbrus som är alldeles för högt. Man påstår att man kan känna det om man går in i en friluftsaffär med alla impregneringsvätskor och så. Så att där kan vi vara på väg att ha ett för högt bakgrundsbrus. Tributyltenn läcker från gamla båtupplagsplatser, gammal förbjuden båtbottenfärg. Kan vi använda hundar där för att hitta föroreningar? Då 2016 var det så genomförde vi hade 300 som hade gått en ettårig utbildning i specialsök och vi tänkte vi måste bara testa. Vi hade en helg på oss. Vi ville ha PFOS. Också problematik i den här är att använda hundar på miljögifter. De här ämnena är strikt förbjudna. PFOS får man knappt hålla i längre. Så vi tog ett närbesläktat ämne som kommer att bli förbjudet, som är uppsatt på kandidatlistan men ännu inte är förbjudet, PFOA, och testade på hundarna. Efter 3 dagar på söndag så tog alla hundar det med stor säkerhet ner till ett gränsvärde som finns i POPS-förordningen. Alltså det är gränsvärdet som jag står där och jobbar med. Får jag lägga det på deponi eller måste jag skicka den här avfallsmängden till förbränning? Vi vill nämligen att det finns undantag för att använda de här giftiga ämnena och det är om till analysinstrument. Och jag förstår inte den som säger att en hunddos inte är ett analysinstrument. Man måste också ställa in en hunddos inför att den ska jobba. Jag visar hunden, det här ska du söka på nu, varsågod. Så jag måste ha tillgång till att använda de här ämnena. Vi tyckte att vi låg väldigt rätt i tiden. Då kom Riksrevisionen med en rapport och sa att statens förorenade områden, där finns det betydande brister i kartläggningen. Och det är precis just där som vi vill gå in med hundarna. Den kartläggningen av förorenade områden för att snabba upp den. Så då satte vi igång och bildade Tuffo. Tuffo, det är statliga pengar som går till forskningsprojekt inom förorenade områden. Det är Statens geologiska institut, SGI, som fördelar de här pengarna, kommer ursprungligen från Naturvårdsverket. Så började vi jobba på att få ihop ett sådant projekt. Jag pratade med en av de bästa, måste jag säga, mest välmeriterade hundtränarna i Sverige som sitter på SLU, Sveriges lantbruksuniversitet. Jens Frank, och han sa så här, om du visste många som kommer till mig och frågar kan vi göra detta med hund? Och jag måste oftast svara mycket enklare utan hund. Men denna idé nappade han på. Så vi har fått ihop en grupp kring ett forskningsprojekt tillsammans med Örebro universitet som jobbar i stora projekt med föroreningar i mark. Och sen var då nästa att vi måste få med branschen på det här. Så de här som jag skriver upp här, Sveriges geologiska undersökning, Sveaskog, Naturvårdsverket, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, det är ju brandövningsplatser. Polisen, alltså polisen har jättefina hundar men de ska vara använda till narkotika och annat. De kan ju inte använda sina egna hundar på det här. Inklusive Nationellt forensiskt center vill vara med i det här projektet. 2 stycken konsultbolag, Turens och Golder Associates som jobbar inom det här området. Fortum Waste Solutions, det är före detta SAKAB. De gör själva saneringen av miljögifter. Sen har vi Scandinavian Working Dog Institute som utbildar hundar. Och sen så är tanken att jag ska bli projektledare, fortsätta vara projektledare i det här projektet. Så de här har sagt att vi går in i ett sånt här projekt. Vi bidrar med vår egen tid om det här projektet blir av. Där vi ligger nu, det är att vi har gått vidare i steg 2 i tuffa ansökning. Där man väljer först bland ett visst antal projekt. Några går vidare. Vi lämnade in en ny ansökan i mars i år, så att nu går vi i väntans tider för att se om vi blir ett av de projekten som får finansiering. Vi har också sökt finansiering. Det är ju så att SGI, staten, betalar 50% av sådana här projekt. Vi har sökt finansiering från 4 fonder, varav Ragnar Sellbergs stiftelse är en fond. Och där man har sagt okej, att de kommer bidra ekonomiskt om projektet blir av. Nej, det var fel. Det var den gröna knappen vi skulle ha. Tanken är så att vi startar den i oktober i år. Och projektet ska gå över 2 år och ha en omsättning totalt på knappt 4 miljoner kronor. Och då ska vi se hur kan vi använda hundnosen som ett screeninginstrument. Men också när en sanering är klar. Kan vi använda hundnosen då för att se har vi lyckats? Finns det kanske några hotspots kvar? Hotspots är alltså en liten
en spot helt enkelt med hög koncentration av ett ämne som inte alltid är så enkelt att hitta. Så det vill vi använda hundarna till. Det här är vad projektet ska kunna fastställa. Återigen, vilka förorenare ska vi använda det för? Prövningsordning för standardisering och certifiering av hundar. Vi måste ju veta, har vi en minhund så vet att den måste markera en mina 100 gånger av 100. För annars dör hundföraren. Så då är frågan, hur ofta får en sån här hund göra fel? Det måste vi bestämma. Ska han klara 90%, 95%? Måste 200 visa samma? Så det är sånt som ska läggas fast i projektet. Vi kan söka i labbmiljö på sökbanor. Vi kan söka ute på förorenade områden. Där också, hur använder man hund bäst och hur utbildar man dem? När ska man använda hundekipage och när ska man inte använda hundekipage? Och sen den frågan som vi alltid får när vi diskuterar det här. Inte mina hundar på dioxiner. Uff, det är ju jättefarligt. Hundar gör vi precis som med människor. Kvicksilverhundarna, urinprov, blodprov varje år. Kolla så att de är friska. De hundarna levde ett långt liv. Bra hundliv. Men det är klart att vi måste fastlägga hur mycket får vi utsätta en hund för. Av respektive ämne. Så att vi inte har några förhöjda risker där. Och sen det här. Vi vill få använda förbjudna kemikalier. Sen när vi har hundarna klara, ja, då är tanken att vi ska spara tid i utredningsfasen av ett projekt. Den brukar ta väldigt lång tid. Som jag nämnde tidigare, reducerat antal provpunkter, reducerade antal analyser och sen att vi sparar tid när vi ska verifiera om en sanering har varit framgångsrik. Och sen också en som vi inte kan riktigt sätta, alltså vet inte hur man ska definiera riktigt, det är det här. Jag vet att Trafikverket hörde av sig och sa så här, det skulle vi kunna använda en hund till. Hotspot som vi faktiskt inte hittar. När man undersöker ett förorenat område så gör man så här fyrkanter. Och så tar man en prov i varje fyrkant. Men hotspotten kan ligga någon annanstans. Vi kanske missar just där den här lilla kvicksilverpärlan ligger. Om man tittar på saneringsprojekt så stämmer det sällan vad vi har räknat ut innan. Hur mycket vi ska hitta på det här området och hur mycket vi har efteråt. Så frågan är om vi kan använda hundar till att hitta de här hotspotsen. Det är allting som jag tänkte säga till er idag. Får vi okej på den här finansieringen och kan driva projektet vidare så är detta en av hundarna som kommer vara med. Och han tränar på en doftkarusell där man utbildar hundarna. Det här är en narkotikahund från den norska polisen. Där hundföraren skulle gå in i tjänst så att han blev skickad till Sverige. Och de hundarna, det är inte de man gosar med i soffan bara. Utan det är sådana som de måste jobba hela tiden. Tack så jättemycket för att ni lyssnade. Tack Susanne. Finns det några andra förebilder i andra länder som gör det här? Eller liksom, hur ligger vi till i Sverige här? Ja, alltså det här vi har undersökt lite grann. För det är ju så att man kan inte ifrågasätta hundnosen och vi använder den för att hitta människor. Vi använder den för att hitta barkborrar. Där har SLU ett stort projekt. Tyska myndigheter, om man går in på tyska naturvårdsverket, så står det så här, använd hund för att hitta mögel i byggnader. Så att den används på många som kan kallas miljöföroreningar också som mögel exempelvis. Men det här har vi inte hittat. Det finns något i Finland, något litet projekt så. Men vi har inte hittat något större. Jättespännande. Frågor? Sök med hund. Hur många hundar är inne? Får vi se. Upp med handen. Det är bara hem och träna nu. Liksom. Det finns en marknad här snart, liksom, inser jag. Yes, vi har en fråga längst ner. Jag bara undrar, hur djupt tror du att en hund kan känna? Det är också en av frågorna som vi måste. Det beror ju självklart på koncentrationen som vi har på ämnet som ligger där. Så det är också en fråga som vi måste undersöka i projektet. Och sen alternativet, tror vi att föroreningarna ligger väldigt djupt, då plockar vi upp markprover precis som vi gör annars. Och så sätter vi dem på en sökbana som vi såg här, eller en sån här rondell. Och så låter vi hunden ta proverna istället i en labbmiljö. Så det är alternativet då. Jättebra fråga. Och en fråga till. Ja, hallå. Jo, jag tänkte fråga, hur funkar det? Kan en hund söka på flera ämnen? Och du heter? Kristina från Arla.
En hund kan söka på flera ämnen, ja, och det är det man gör egentligen. För det tar inte bara heroin när vi kommer i tullen. Utan de hundarna har lärt sig flera typer av narkotika. Men däremot så kan en hund inte sluta söka på ett ämne. Har jag väl lärt en hund ett ämne så kommer... Jag har varit ute och tränat på en sån här räddningsstation. Och då skulle hunden hitta ett sån här enkelt ämne. Vi tränar ofta på te eller eukalyptus, helt ofarliga ämnen. Och hunden låser på skåp 19, Görans skåp. Tänkte, det är inte där, gå vidare, låser. Kom nästa hund, låser på skåp 19. Så frågade jag, vad du utbildat din hund på? Droger. Jag med, sa jag. Fan, vad håller Göran på mig egentligen? Så att, alltså det är, du kan aldrig, har jag gjort kantarellsök med en hund så hittar han kantareller. Du kan aldrig ta bort ett ämne. Utan, och då ska man ju också veta då, va? Så att, vilka föroreningar finns mer på den här sajten? Ska jag ha det på samma hund? Så när man utbildar hundar får man tänka lite vilka ämnen vill jag att hunden ska ta. Så han tar det han har lärt sig. Vad sa du? Vad sa du? Om de avger något speciellt. Alltså vi har ju hundar som reagerar både på alltså diabetiker och på epileptiker. De känner av i utandningsluften att nu händer någonting, väcker sin husse, nu är det dags att ta medicin. Alltså hundar är fantastiska. Stackarna att leva i denna doftmiljö, va? Så som vi går runt och luktar. Bra. Jag tycker en riktigt varm applåd till Susanna här. Tack så mycket.